Han var en helt vanlig katt innan han fick sina stövlar. Mästerkatten, en helt vanlig katt. Som hade tre söner. Men han var så fattig, så fattig, så fattig, så han hade bara tre ägodelar och lämnade dem i arv när han dog. Han hade sin kvarn, sin åsna och sin katt. Och äldste sonen, han fick naturligtvis kvarnen. Mellansonen, han fick åsnan. Och den lille yngste, han fick nöja sig med katt. Det vet mycket att ha, tyckte pojken. Ja, vad kan man egentligen göra med en katt? Ja, det är klart man kan ju äta upp honom som harstek. En katt, en katt, ska det vara något att ha? En katt, en katt, en katt, vad gör man med en gammal katt? En katt, en katt, ska det vara något att få i arv? En katt, en katt, vad gör man med en gammal katt? Storebror han fick en kvarn, mellanbror en åsna. Båda två kan nöjda vara, men det är inte jag, för jag fick en katt. En katt, ska det vara något att ha? En katt, en katt, en katt, vad gör man med en gammal katt? En katt, en katt, ska det vara något att få i arv? En katt, en katt, vad gör man med en gammal, gör man med en gammal, gör man med en gammal katt? Men ni förstår, katten som satt bredvid, han hörde pojken tala för sig själv, men han låtsas ju inte om det. Han sa och putsade sig så fint, för han förstod vad pojken sa. Och efter en stund så slickade han sig om munnen långsamt, självsäkert, och så sa han: jag tycker inte ni ska vara så ledsen, husbond. Ge mig bara en säck och ett par ordentliga stövlar, då ska jag nog visa dig att du inte har fått det sämsta arvet. Och pojken han blev alldeles förvånad. Han tappade hakan när han hörde katten kunde tala. Så han skaffade genast fram både stövlar och säck. Och katten stack baktassarna i de nya stövlarna. Och han slängde säcken över axeln. Jag ger mig av med högsta fart i stövlarna jag fått. Säcken över axeln, för nu är det ganska brått. Jag vill så gärna visa att en katt är bra att ha. För babbedi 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 band. En buss i husbon har jag fått, han gav mig ett par skor. Och därför ska jag fixa något med mina vassa klor. En katt med nya stövlar, det är inget tåligt arv. För babbedi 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 band. Sen gav sig katten iväg till ett ställe där han visste att det fanns gott om vildkaniner. Så han tog fram säcken och stoppade den full med kolblad. Jo, det är sant. Och sen la han sig ner på marken så här. Han sträckte ut alla fyra benen åt olika håll. Boom bara. För att det skulle se ut som om han var död.
Och rätt vad det var så kom en sån här kanin. Skuttande, va? Det var en riktigt sån där präktig tjock kanin. Och eftersom han alltid var hungrig så hoppade han ju rakt in i säcken med de lockande kolbladen. Och vips så drog katten ihop säcken om kaninen. Sen slängde han säcken över axeln och fortsatte. Var då? Jo, till själva kungens slott. Och där, jag ska be att få tala med hans majestät, sa han. Och han krumbuktade sig ödmjukt och han svängde med svansen. Alltså på finaste hovsätt när han fick komma fram till kungen. Åh, ers majestät, jag ska be att få överlämna denna enkla lilla gåva från min herre, markisen de Carabas, sa katten då, va? Han har befallt mig att överlämna den här till ers majestät som ett litet bevis på sin uppskattning. Och kungen, han tittar ner lite nådigt. Ja, kaninstek, det var inte dumt. Det var nog bland det bästa han visste. Jag tackar för dina fina gåvor. Jag tackar, kanin är kungligt gott. Jag tackar, jag ska dig faktiskt minnas. Jag tackar och minns dig som min vän. Jag kan inte så bra. Ja, och så ber jag att få framföra mitt välvilliga tack till markisen. Och själv ska han väl ha lite drickspengar. Ja, det tycker jag nog. För allt sitt besvär. Ja, tack, jag tackar. Några dagar senare lyckades katten få några rapphöns. Och de bar han också till kungen och la fram för dennes fötter med en ny mjuk hälsning från sin herre, markisen de Carabas. Ja, kungen han tog ju nådigt emot gåvan, precis som förra gången tog han emot allt samman. Så katten fick ännu större drickspengar. Och en väldigt lång tid så fortsatte den här smarta katten att jaga och jaga och jaga och jaga. Och varenda gång så bar han byte till kungen. Och allting med vördsamma hälsningar från sin herre, markisen av Carabas. Så en dag fick han höra att kungen tänkte ta sig en åktur ut med floden tillsammans med sin vackra dotter. Alltså hon var alltså den vackraste prinsessan i sju kungariken. Alltså det är inte illa, det är det inte. Och, men katten, han sprang raka vägen hem till sin husbond. Ni vet den där pojken som hade fått ärva honom i början, va? Alltså den fattige mjölnarsonen. Och så där sa han: nu är det lycka gjort, nu är det lycka gjort. Om du bara tror mig på mitt ord. Ja, nu är det lycka gjort, nu är det lycka gjort. Om du bara lyder mina råd. Och genast ner till floden. Av det dina kläder och hoppa sen i plurret. Och resten fixar jag. Ja, nu är det lycka gjort, nu är det lycka gjort. Om du bara tror mig på mitt ord. Nu är det lycka gjort, nu är det lycka gjort. Om du bara lyder mina råd. Och som ni förstår, pojken, han blev ju så het så han måste kasta sig i plurret. Han badade. Men knappt hade han hunnit komma ner i vattnet förrän katten var framme. Och vips gömde hans kläder
Just då, då kom kungen körande. Förbi i sin vagn. Och då började katten skrika. Mjau! Mjau! Hjälp! Hjälp! Min herre! Markisen av Karabas! Håller på att drunkna! Hjälp! Och kungen, han tittar förstås ut genom vagnsfönstret. Och han kände ju igen katten. Det var ju den där katten som hade burit de där fina gåvorna till honom. Och katten sprang vips fram till kungens vagn, berättade flämtande. Alltså, markisen av Karabas. Och han gick bara ner för att bada. Och nu har någon stulit hans kläder så han kan inte gå upp. Vad ska jag göra? Och då befaller ju kungen naturligtvis ett par lakejer att hämta någon gång av hans egna kläder för markisen. Han kunde inte gärna ligga i vattnet hela dagen. Nej, det kunde han inte. Och när lakejerna kom tillbaka, då tog pojken på sig det fina guldstickade kläderna som de hade hämtat. Och han var verkligen mycket snygg, alltså. Det var en vacker ung man. Så han såg mycket ståtlig ut. Och ni skulle se att prinsessan ja, hon blev inte precis ståtlig, men hon blev smått förälskad i den unge markisen. Prinsar, grevar och baroner som försökt att få min man, har jag inte funnit någon enda som gått upp mot denne man. En så stilig kar har jag ej skådat, nej se honom ska jag ha. På något sätt ska jag nog honom få. Pojken blev bjuden att åka med. Och katten, ni förstår, det var en smal katt. Han sprang före vagnen i sina blanka stövlar. Efter en stund kom han till en äng där det gick några bönder, vanliga bönder, de slog hö. Hör på här, gott folk, kom hit allesammans, kom hit. Ni förstår, hör ni mig allesammans. Hans majestät kommer snart att åka förbi här. Det förstår ni, va? Och den som då inte säger att den här ängen tillhör markisen av Karabas, Han ska få med mina vassa klor att göra. Så ni förstår, alltså, när kungens vagn kom farande förbi den vackra ängen, då stack kungen som väntat ut huvudet och fråga. Kan ni säga mig, vem äger den här vackra ängen? Markisen av Karabas. Kan ni också säga mig vem som äger allt det här doftande höet? Markisen av Karabas. Och katten sprang vidare och han kom till en veteåker där några kvinnor gick bland kärvar. Hör på kvinnor, kom kvinnfolk, kom. Hans majestät kommer snart åka förbi här, förstår ni. Men den som då inte säger att den här veteåken tillhör markisen av Karabas, han ska få med mina vassa klor att göra. Och efter en stund så kom kungen fram till fältet. Och han lät vagnen stanna. Och han frågar. Kan ni säga mig vem det är som äger så präktiga sädesfält? Markisen av Karabas. Oh!
vem som äger alla de här vetekärvarna? Markisen av Karabas. Och katten fortsatte att springa som vanligt en bra bit före vagnen och upprepa sina hotelser till alla som han mötte. I själva verket så tillhörde alla de här stora ägorna ett slott som ägdes av en hisklig människoätande jätte. Men det skrämde inte katten. Nej då. Han klev morskt upp för slottstrappan och bankade på dörren. In till jätten sprang han. Vad kan ett sånt här kryp som du vilja? Frågade jätten, och han blängde föraktfullt på katten. Men katten, han var inte den som lät skrämma sig. Man säger att du kan förvandla dig. Det imponerar inte alls på mig. Hej, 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 hej. Upp till bevis. Förvandla dig till vilket djur du vill. Det tror jag inte att du duger till. Hej, hej. Och varför skulle jag då visa dig att jag kan förvandla mig? Jag kan förvandla mig till vad jag vill, till vad jag vill och lite till. Sätt dig ner så ska du nog få se vem det är du retas med. Alla katter lär av nio liv. Till ett stort lejon, och lejonet tog ett väldigt språng mot katten. Och katten, han blev så rädd att han klättrade upp för sammetsgardinerna nästan ända upp i taket. Nej, nej, snälla gullesöta herr jätte, jamade han förfärdad. Jag har aldrig tvivlat på att du kunde förvandla dig till ett lejon. Men jag tror det är säkert svårare att förvandla sig till ett litet djur. Det kan du i alla fall inte, det tror inte jag. Självklart kan jag det. Brummade jätten. Och nu så han nu som vanligt igen. Det tror inte jag. Skulle du verkligen kunna förvandla dig till en liten råtta? Det tror jag inte. Snipp, snapp, snorunt, skrek jätten. Och vips blev han till en liten brun råtta som kilade över golvet. Och den som inte var sen att störta sig rakt över råttan, det var katten. Och innan råttan ens hunnit blinka eller ens tänka på att förvandla sig till jätte igen, alltså, så hade katten slukat den med hull och hår. Du har förvandlat dig för sista gång. Det har jag fixat med mitt jättesprång. Hej, hej. Nu har jag visat vad en katt är värd. Jag ger min husbåt både hem och här. Hej, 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 hej. Slottet är vårt. Slottet är vårt. Slottet är vårt.
låter det på. Snart kom ju kungen åkande fram till slottet. Och då stod katten på trappan utanför och svängde på svansen och ropade: "Åh, välkommen till markisen av Karabas slott!" Mjölnarsonen steg ur, hjälpte kungen, och han hjälpte den vackra prinsessan också. Alltså då ur vagnen, det är klart. Katten gick före och visade till den stora, väldiga riddarsalen där jättens läckra middag stod framdukad. Och kungen, han blev mer och mer förtjust i den här ståtliga markisen. Och när de ätit färdigt, då lutade sig kungen fram över bordet och frågade: "Säg, herr markis, skulle ni ha lust att bli min svärson?" "Jag har aldrig träffat en ung man som jag tyckt så mycket om." Mjölnarsonen, han behövde inte fundera länge. Han bugade, tackade ja. Och den sköna prinsessan, Hon smålog. För nu skulle hon äntligen få sin drömprins. Och så ställde kungen till ett hejdundrande bröllop som varade i dagarna tre. Katten, han hade platsen bredvid brudparet. Han fick hederstiteln Mästerkatten i stövlar. Och han behövde aldrig mer jaga några råttor. Och om han gjorde det någon gång, så var det faktiskt bara för sitt höga nöjes skull. Mästerkatten! Han var en helt vanlig katt innan han fick sina stövlar.